Och då har vi en uppgift kvar. Jag tittar vad jag känner till. Jag känner till den närliggande kateten till den här okända vinkeln. Och den motstående kateten till den här okända vinkeln. Och känner jag till motstående och närliggande katet så är det A och B jag känner till. Och A och B det är detsamma som tangens. Så tangens för den här vinkeln V är detsamma som motstående katet, 23. Delat med närliggande katet 30. Så vinkeln V är detsamma som då taninvers. För 23 genom 30. Så skift och taninvers. Parentes 23. Delat med 30. Så 37,47. Det är alltså 37 grader. Så vinkeln V är ungefär detsamma som 37 grader.